Det har inte varit så många som har... Nej, i morse var det någon som köpte fika här. Som har... När det sover här. Nu måste jag ha lite inspelning här. Hej. Riktigt nice. Här inne var det att man kunde duscha här. Kostar 25 cent minuten. Här var duschen. Det är när det som hänt. Här lite skåp man kan låsa in sina grejer. Tvättmaskin och det tvätta. Här. Gör sig ren själv. Det är riktigt bra. Damernas. Tre toaletter. Här ser det ut. Här kan man grilla, men det hade inte tydligen tagit sig så bra igår. Det hade regnat massa. Men nu har det torkat lite så. Nu tror jag det brinner bättre här. Idag tänder det. Liten fire pit. Det är någon som har tappat någonting. Det är träkojor och grejer här borta. Kan du gå på lina? Hängmatta. Hängel i mattor. Sen kan man bo i träkoja här borta. Här är ett tält i skogen. Där uppe, bland träden kan man bo. Där också. En liten koja i skogen. Det är ganska lugnt här nu. Mitt på dagen är det lite lugnt här. Vad fan? Här sitter han. Det är det enda han har gjort varje dag. Bakhjul är lossna. Oj då. Bara känna. Jaså, gamer. Va? Gamer du? Nej. Jo, det gör det. Jag gillar gamer. Det är så kallt upp och ner.